Hej och välkomna till del 23 av Jakob Kihlströms jul. Dan före dan. Idag ska jag redovisa spinetten igen, fast lite mer detaljerat. Här är den igen. Och idag ska vi ta ut den ur sitt skal. Så här ser den ut. Kopia av en gammal italiensk spinett. Vilket sekel. Originalet är byggt på 1500-talet. Den här är från 1984. Nu ska jag visa en lite lustig grej. Det borde ju väl egentligen låta så här. Men det finns faktiskt en logisk förklaring till det här stora tonhoppet. Det är nämligen en så kallad kort oktav. Håller den på här. Så och en kort oktav används här. Detta för att helt enkelt få klaviaturen att ta lite mindre plats utan att göra allt för stor åverkan på i alla fall C-dur stycken. Där funkar det inte längre med kort oktav. För det finns inget diss. Kort oktav funkar ganska bra. Men när man ska ha ett lågt sis, diss, fiss eller giss, så går det inte längre. Men nu är det i alla fall dags för låttips 23 som är Good For You med Amy Grant. Imorgon är jag tillbaka med det sista låttipset. Då är det julafton. Missa inte det.